Hassal bakar pepparkakor av Learn Swedish with Short Stories. Om du gillar videon, klicka gärna på tummen upp och prenumerera på kanalen. Vi är glada och tacksamma för ditt stöd. Efter berättelsen kan du testa dig själv med frågor och svar. Länken till videon med frågor och svar finns här nere under den här videon i beskrivningen. Kom ihåg, när du ser videon en andra gång blir det lättare att komma ihåg de nya orden och meningarna. Det är en vacker vinterdag. Snön ligger tjock på marken. Himlen är ljus och snöflingor faller sakta ner. I den lilla byn finns många fina hus. Snöflingor. Små bitar av snö som faller från himlen. Det är lördag den 21 december. Klockan är 1:15. Hassal är hemma hos sin nya kompis Anna. Hon är lite nervös. Hon känner inte Anna så bra än. De ska baka pepparkakor. Det har Hassal aldrig gjort. Nervös. När man känner sig lite orolig eller lite rädd. Baka. Att göra bröd, kakor eller andra bakverk. Pepparkakor. En sorts småkaka. Anna är 41 år och har blont hår. Hassal ser att hon redan har förberett pepparkaksdegen. Vad roligt att vi ska baka tillsammans, säger Hassal och kramar om Anna lite stelt. Ja, kul att du kunde komma, svarar Anna. Förberett. När man har gjort klart något i förväg. Stelt. Ofta när man är osäker. De ställer sig vid köksbordet och Anna tar fram en kavel. Vi börjar med att kavla ut degen, säger hon och ler. Kaveln glider lätt över degen. Kavla ut. Platta till en deg. Glider. När något rör sig lätt utan att fastna. En kavel. En deg. När de har kavlat ut degen börjar de använda sina pepparkaksformar. Hassal trycker ner ett hjärta och Anna väljer en gran. Vad fina de är, säger Hassal och pekar på pepparkakorna. Anna nickar. Kavla ut degen. Flera pepparkaksformar. Hassal tittar på pepparkakorna på köksbordet. Ska jag lägga pepparkakorna på plåten nu? Ja, men använd stekspaden så att de inte går sönder, svarar Anna. En stekspade, en plåt. När de har fyllt plåten med pepparkakor
så stoppar Anna in den i ugnen och stänger luckan. Hur lång tid tar det? Frågar Hasal. Cirka 10 minuter på 200 grader. Hasal kollar på klockan. Okej, jag sätter timern. Stänger. Drar igen. Grader. Hur varmt eller kallt något är. Pepparkakorna är äntligen klara. Vilken vill du prova först? Frågar Anna nöjt. Jag väljer en liten gran. Jaså du? Jag väljer en stor gran, ler Anna och tar en rejäl tugga. Nöjt. Man känner sig glad när något har gått bra. Stor gran. Liten gran. Det doftar pepparkakor i hela köket. Hasal tittar ut genom köksfönstret. Hon är inte nervös längre. Hon ler mot Anna. Det var så mysigt att baka tillsammans, säger hon. Anna nickar. Ja, verkligen. Vi gör det här varje år. Det känns varmt i magen när Anna säger det. Doftar. När något luktar gott. Himlen är rosa och ljusblå när solen går ner bakom bergen. En person cyklar försiktigt på den hala gatan. Hasal är glad och tacksam för den mysiga dagen med sin nya kompis. Nu känner hon sig lugn. Går ner. Solen försvinner från himlen och det blir mörkt. Försiktigt. Att göra något lugnt och noggrant. Tack för att du tittade. Kom ihåg att klicka på länken här nere under videon i beskrivningen.